Nu ska jag testa att koppla upp PlayStation 1 mot min nya TV som det så nås ingen signal på, om man säger så, och se vad som händer. Nu trycker jag på powerknappen på PlayStation 1. Kanalen är inställd och se vad som händer. Wow! Det fungerar. Fränt. Ingen signal igen. Okej, PlayStation 1 jobbar. Ah, ja. Sitt på X-tangenten på PlayStation 1. Kanalen. Sitt X igen. Lidstorm. Här sitter vad heter det? Startkontakten ihop med den här skart till HDMI. Och här går den HDMI-kabel. Och den har jag kopplat in så här. Här går HDMI-kabeln direkt in i TV:n. Startkabeln USB-kabeln när jag sitter här bak. Och det funkar skitbra, verkar det som. Ingen signal igen. Jaja. Bara vänta och se glad ut. Det börjar funka. PlayStation 1. Ingen signal. Skumt. Har jag råkat tryckt ur någon kabel eller något? Jag tror det. Kika på den här datorn igen. Jag tror jag råkar släppa lös den lite. Sådär. Nu är det väl bara stopp. Chris. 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 Robby Zombie. Det här verkar funka. Den här vandraren älskar jag verkligen, så jag har köpt. Men jag kan länka prylarna i beskrivningen om ni vill, så bara hör av er så kan jag länka prylarna i kommentarsfältet vad jag har köpt, liksom. Grejerna i form mer, liksom. Så syns vi. Det här gamla PlayStation-spel, så det här var riktigt kul att få det här att fungera. Quick race. Chris. Sådär. Allting verkar fungera på PlayStation 1 här. Nostalgi, det gillar jag. Och den med datan ligger där och lite rött. Som jag visar så är ju USB-adaptern inkopplad i TV:n. Omvandlaren är inkopplad i HDMI-uttaget på TV:n. Det här är PlayStation 1 original-uttaget här. Bakom PlayStation 1 så ser det så här. Det här funkar skitbra ihop. Jag gillar gamla grejer. Man vet. Det kanske går att skaffa ett till minneskort till PlayStation 1. Jag vet inte vad man kan köpa det ifrån, liksom. Här har jag min DVD-spelare, eller kan man kalla det Blu-ray. Men den har jag tyvärr ingen hon har just nu, så att det skåpet får vara stängt där just nu. På nya TV:n så är uttagena tyvärr fulla här. Om man då går över till min gamla TV. Oj, här står min gamla cykel. Så. Här står en dator som jag ska renovera. Den är liksom helt stendöd just nu. Om man då däremot går över till min gamla TV. Här ligger en
Lenovo som inte fungerar. Och här nedanför ligger Raspberry Pi. Med mus och tangentbord. Det är helt klart Linux. Man ser att om man kollar på uttagarna på min gamla TV. Som tyvärr inte går att kolla på flatmedia eller vad man lyckas kalla det för. Så är de här uttagarna. Liksom gamla TV:n. Det är en Samsung, jag vet. Men man måste ju ha lite slaskmedia bland alltså PK-media. Så jag kallar det för. Nu är det så himla mycket om kriget i Ukraina. Man måste ju liksom hålla sig uppdaterad. Synd bara att den här datorn här är stendöd. Men jag gillar teknik. Den här innehåller för massa dels Windows 98 och XP-delar, om man säger så. Men synd att den är stendöd. Annars skulle jag lätt kunna använda den dagligen. Synd bara att jag kan fixa ett nytt nätagg till den där så lever den igen. Det är inga problem. Här håller jag på att kolla på Alexander Rask. Och det syns i bakgrunden att det är Linux Mint i datorn. Och här nere så står datorn. Acer. Om man säger Acer. Windows XP, Intel. Ja. Whatever. Det fungerar som en klocka.